Det tog knappt ett dygn från att riksdagen den 1 april fattade beslut till att de första Gripenplanen fanns på plats på Sigonella-basen på Sicilien. En styrka bestående av ungefär 130 personer ska med hjälp av 8 JAS 39 Gripen och ett lufttankningsflygplan delta i en insats som är helt unik för Sverige. Ja, vi är här på plats i Sicilien för att vara med och lösa uppgiften hålla no-fly zone över Libyen. Och det är ju kopplat till resolution 1973, taget av FNs säkerhetsråd. Så det är vår huvudsakliga uppgift. Eftersom rekognoseringen pågick i stort sett samtidigt som personal och materiel började transporteras från Sverige var det omöjligt att ha färdiga lösningar på allt. Förbandet kom till helt tomma lokaler där det komplexa arbetet med att bedriva flygoperationer över främmande territorier inom en stor komplicerad NATO-operation skulle ta form. Som exempel så fick frågan om drivmedel till Gripenplanen stort utrymme i pressen. Ja, man får inte glömma att vi 23 timmar efter riksdag regeringsbeslut var på plats här på Sicilien. Och då är det för mig helt naturligt att det finns ett antal utmaningar att hantera. Vad gäller drivmedel så är det en utav hundratals eller möjligen ännu fler utmaningar. Vi betar av de här vart efter vi har möjlighet och efter tid och resurser. Trots extremt korta tidsförhållanden och små och stora problem så är Gripenplanen i luften och flyginsats Libyen har startat.